Veckan som har varit, det har ju hänt mycket de senaste dagarna. Det har varit Augustpriset, Bondpremiär, Kunglig förlovning. Veckans vinnare. Veckans vinnare är nog en överraskning för väldigt många nu när jag säger det. Veckans vinnare är en så kallad battle-rappare som heter Gustav Fasa. Gustav Fasa? Ja, han vann battle-rap-turneringen, Kuppen, som höll till i Nalen i Stockholm igår. Förra helgen så var det kvartsfinal och semifinal. Där ser vi. Den här helgen var det då final. Där är han i mitten. Står där. Den här helgen var det final och han gick hem med 50 000 kronor i vinstpengar. Wow, ska vi titta lite på ett klipp? Mm. Blomsterkrans på din gravsten. Du har haft ångesttankar sedan barnsben. Överkompenserar med din spelade självsäkerhet för att dölja det faktum att du bara är ointressant och fet. Vänta, hela tiden är det tjata om skottsäkra västar. Vilket barnsligt tjafs. Hela gruppen går i väst som en dagisklass. Bra, vad är det här? Battle rap kan man väl säga är en sorts roast på rim. Rose känner ju alla till. Med rim, den här rör från hiphopkulturen. Man behöver inte gilla hiphop för att förstå så battle rap. Det är alltså roast-elementet man gillar. Den här kulturen har vuxit enormt under de senaste 2 åren i Sverige. Jag tror vi kommer få se mer av den. Och ett tecken på det är att vi har just nu haft en turnering som har haft 50 000 kronor i potten. Wow. Kul! Uptempo, politiskt inkorrekt stand-up. Rose skulle jag vilja säga. Grattis Gustav Fasa! Ja, grattis Gustav! Bra namn! Vad roligt att för ungdomar som vill vara kreativa. Ja, verkligen. Det var jätteroligt. Tusen tack, Ametis, tack för att du kom hit, att du har spanat och att du kom hit och rapporterade. Jag hoppas vi ses fler gånger. Hoppas verkligen. Härligt att ha dig här.